Det strategiska mobilitetsstödet är ju en unik möjlighet att få komma ut och komma till universiteten och vara med i den forskning som bedrivs där i fronten just nu. Och sen ta med det tillbaka till myndigheten i det arbetet vi gör här. I vanliga fall jobbar jag med kontroll av marina biotoxiner i musslor och ostron. Och SSF-bidraget kommer väl till pass nu med klimatförändringar och att titta på våra skaldjur och få en lite bredare och lite djupare bild av vad som kan finnas mer förutom det vi kontrollerar. It's a unique opportunity because anyway we have collaboration with industry, but in this occasion you work as part of the industrial partner and at the same time you maintain your professor position at Cotejo. So you get the best of two worlds. Sök strategisk mobilitet.